Hej, jag heter Per. Jag är PB8-förare här i hemvärnet. Tillikas skyttesoldat och på nu för tillfället är vi på skyddsvaktsuppdrag. Det är en fantastiskt fordon vi har fått in här nu till vårt förband. Vi har bra rörlighet. Kunna vara en spjutspets i plutonen för att snabbt kunna förflytta oss till längre avstånd. Terrängen här klarar vi av även detta. Den har hasplåta, högre markfrigång, fyrhjulsdrift, lågväxel och en fantastiskt bra planlösning för vår materiel och utrustning. Vi kan även ta med oss en hundpatrull med hundbur. Är du en person med hög stresströskel och gillar utmaning så är detta ett jobb för dig.